Dolda kameran används mot trafiksyndare. Polisens senaste hemliga vapen demonstreras i Trafikmagasinet. Efter succén med små bilar bygger japanerna stort och utmanar Mercedes, Volvo och Saab. Vi testar Mitsubishi Galant. Fyrhjulsdrift. Så här var den tänkt en gång i tiden. Nu har den blivit en statuspryl för vardagsbilisten. Trafikmagasinet från Falun. God kväll och välkomna hit till Trafikstudion i Falun och konsumentprogrammet om bilar och trafik. Bilsalongen i Stockholm, den första på ett kvartssekel, har stängt sina portar. Och en av nyheterna på den bilutställningen, det var franska Renault 5. Och det var inte utan att man höjde lite grann på ögonbrynet, för Renault har blivit ett ganska ovanligt bilmärke i Sverige. Vad beror det på, Christer Glenning? Ja, tyvärr har de blivit det, kan man säga. Och idag är det ju bara lilla R5-man som importeras. Men under många år så hade Renault en dålig försäljningsorganisation, och när man äntligen försökte rycka upp sig, ja, då var det för sent. Då hade marknaden till stor del gått ifrån Renault och intresset för Renault-bilar. Volvo tog över och man ville inte konkurrera med sina egna modeller, det vill säga ta in de här likvärdiga ungefär Renault-modellerna, utan istället så plockar man bara russinet i kakan, den lilla småbilen R5, bilen som Volvo inte själva hade. Det var allt vad man ville sälja i Sverige. Vad kan man då säga om det här russinet i kakan? Ja, idag är det ju en helt ny Renault 5-modell. Och trots att den inte på något sätt är revolutionerande eller bjuder på några direkta tekniska nydaningar, så tror jag ändå på bilen. Man har gått väldigt försiktigt fram, den ser nästan likadan ut som den tidigare modellen. Och det är just för att man vill vara säker på att köparna ska känna igen även nya R5-man. Men om vi tittar på interiören så ser vi att den faktiskt är rymligare. Och det beror på att man har ändrat motorkonceptet. Tidigare så stod motorn på längden i bilen och inkräktade då en hel del på innerutrymmet. Men idag är motorn tvärställd och det har alltså gett bättre innerutrymme. Men det finns inte bara lilla R5-man, det finns också en mellanbil ifrån Renault och den är uppskattad utomlands. Ja, det är den verkligen. Det är den här bilen som heter Renault 9. Det är en bil i storleksklass ungefär som Volvos holländska 340 och 360. Den är framhjulsdriven, den är ganska rymlig, den är tekniskt sett helt modern och mycket bensinsnål. Men som sagt, den är en konkurrent till Volvos egna holländska modeller, och därmed så tror jag absolut att vi inte kommer att få se den här Renault 9 i Sverige. Och det är synd, för det är en väldigt trevlig bil som väl skulle platsa här hemma. Ja, i Europa finns det ju Renault-bilar och också i USA, eller hur? Ja, det är riktigt. I USA tillverkas en variant av den här Renault 9, och den heter Renault 11. Det är en halvkombibil. Tekniskt sett är bilarna ganska lika. Och den har blivit väldigt uppmärksammad i USA. Mycket delvis för att den faktiskt också tillverkas där, eftersom Renault sedan några år tillbaka är stordelägare i American Motors. Men det är också en bil som vi troligen får glömma för svenskt vidkommande. Renault har också en lyxbil, och den lanseras så här i den franska televisionen. Renault 25, espèce en voie d'apparition. Ja, det är såna här bilar som Volvo absolut inte vill ha konkurrens av. Renault 25 är ju en helt modern bil. Den är framhjulsdriven, den har en väldigt strömlinjeformad kaross, den har mycket fina innerutrymmen och är alltså tekniskt väldigt högstående. Vill man vara lite elak så kan man kanske säga att just där är förklaringen. Eftersom Volvos bilar, om än pålitliga som de är, så är de lite gammaldags. Och det vill alltså inte Volvo idag veta av någon konkurrens utav. Renault 25, den finns i Frankrike för omkring 85 000 upp till en 150, allt beroende på utrustning och motoralternativ. Men som sagt, det är en bil som vi absolut får glömma för Sverige, tyvärr. Det här var nya Renault-bilar det, men det finns ju också en mängd begagnade Renault i Sverige. Ja, det är inte lätt att vara ägare till en sån. Dels är ju andrahandsvärdet väldigt lågt beroende på att modellerna inte säljs i Sverige. Och dels kan det vara lite problem med reservdelar. Renaults eget reservdelssystem passar väldigt illa ihop med Volvos. Det går att få delar även om det tar en stund.
Såna här prylar kan vi montera i olika typer av bilar, inte bara Renault och Volvo utan också i många andra märken. Det här är en radarvarnare och den ger ifrån sig en signal, eller ska i varje fall göra det, när man närmar sig någon av polisens radarkontroller. Men polisen hittar ständigt nya vägar för att göra de här radarvarnarna mer eller mindre värdelösa. Det senaste är att polisen använder dolda kameran för att få fast bilister som kör mot rött eller som överskrider fartgränserna. Vi ska följa med i danska polisens första patrullbil med video och se hur det kan fungera. Lima Bravo 38 399, en sølvgrå Sierra. Hastighedskontrol indledes ved 22,1 km mærke. Polisen. Goddag. Det er trafikpolisen. Ja. Er du klar over, hvorfor jeg stopper dig? Nej, ingen aning. Du har kørt for fort. Har jeg? Ja. Er det muligt? Ja. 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 Hvordan kan du påstå det? Jeg har en videooptagelse over i patruljebilen. Hvis vi skulle kigge på den sammen, så kan vi se, hvor slemt det er. Ja, visst. Det kan vi gøre. Ja, okay. Ja, må jeg bede om at få lov at se kørekortet? Kørekortet, ja, visst. Varsågod. Tak. Så vil jeg gerne vise, hvordan hastighedskontrollen den er målt. Og den er målt med et anlæg, som hedder Provida, noget vi bruger her i Danmark. Og jeg kan vise din kørsel igen, så du kan se, hvordan det er foregået. Er det jeg, mener du? Ja, det er det. Det så her registrerer polisvideoen. Högst upp ser vi datum og tid. Allra längst ner i det grå fältet ser vi hur datorn mäter D som är distansen och T för den tid som går åt. PP-hastighet ger besked om hur fort bilen framför kör, i det här fallet 138,46 km i timmen. Och till höger den egna hastigheten, alltså polisbilens. Ja, det gör det. Är det jag? Ja, det är det. Är det möjligt? Ja. Ja, det var ganska lite trafik och fin väg. Ja, det framgår ju också av skärmen att det där kunde vara en överhällning in till nu. Men 100 ja, som vi ser så är hastigheten nästan 40 km för fort. Och det betalar man böter för i Danmark. Jaha. Ja, det var ju inte roligt. Nej. Ja, det är väl lika bra att erkänna, förstår jag. Bevisen finns ju här. Ja, det är sådan. Det är ju likgyldigt nu vad vi två säger. Det är ju apparaturen där visar hur stark man har kört, som vi ser. Så det är inte mer mitt vidneutsagn eller ditt vidneutsagn för så vitt. Anlägget kan själv fortælle, hur mycket hastigheten har varit. Och det är sådan, vi kan måla hastigheten en gång till, hvis det skulle vara tvivl. Vi kan se på tidsangivelsen att det inte blir klippet i bandet. Vi kan se på afmærkningen på kørebanen, hvor stor en distance vi udkører, og så kan vi simpelthen lave målingen en gang til. Hvad hænder nu da? Ja, jeg skriver en rapport, som går til politimesteren, og han skikker denne rapport videre til Sverige, og så bliver du opkrævet en bøde i Sverige, hvis du er indforstået med det. Så det går rapport hjem til Sverige også? Ja, ja. Ja, men det indebærer, at mit kørekort kanskje er i fare også. Nej, det bedømmer jeg slet ikke forseelsen til. Det er en forholdsvis banal hastighedsovertrædelse, og der er ingen scener for nogen andre. Der er forholdsvis ringe trafik, så det bliver udelukkende en bøde for en hastighedsovertrædelse efter dansk lovgivning.
Okej. Nu måste jag skynda mig så jag hinner med färjan från Helsingör. God tur. Ja, den danska polisvideon är fruktansvärt avslöjande och faktiskt mer exakt i sin mätning än till exempel radarn. Hittills har ingen i Danmark överklagat när de har fått sett sig själva på bandinspelningen. Vi kan väl tillägga att vår fortkörning, ja, den var arrangerad och dessutom sanktionerad av högsta polisledningen i Köpenhamn. I Sverige då? Ja, här har vi redan en del av det danska systemet i form av polispilot. Vi har tidigare visat det systemet här i Trafikmagasinet. Men vad danskarna har gjort är att de har kompletterat det systemet med en videokamera och en vanlig VHS-bandspelare. Hos oss här i Sverige, ja, här dröjer polisvideon, det säger Bertil Fredriksson på Rikspolisstyrelsen. För dels är det ont om pengar, men framförallt så behövs det inte bildbevis från någon videokamera så länge domstolarna accepterar polisernas vittnesmål, det säger man på Rikspolisstyrelsen. Och kanske är väl det här lite synd, för med en kamera så skulle det aldrig behöva uppstå någon diskussion. Rättssäkerheten skulle öka. Bilnyheter ska vi bjuda på nu och kanske är det typiskt för vår tid att vi både börjar och slutar i Japan. Ja, från Japan kommer den här bilnyheten. Det är nya Toyota Starlet som faktiskt bara har namnet gemensamt med sin föregångare. Intressantaste nyheten hittar vi under huven. Motorn är som på de flesta moderna småbilar tvärställd, men varje cylinder har numera fått tre ventiler. Två för insug och en för avgas. Och det gör att både prestanda och bränsleekonomi har blivit bättre än den tidigare modellen. Interiören är hyfsat rymlig, i varje fall med tanke på bilstorleken. Men annars är den intressantaste förändringen på nya Starlet att den är framhjulsdriven. Gamla modellen hade ju bakhjulsdrift. Och här över krönet, här kommer ett par hundratusen kronor åkande, dessutom ganska fort. Det här är nya Supermärsan, 190 2,3 16, det värsta man kan ha i 190-serien. Den gamla klassiska statussymbolen, det vill säga Mercedes-stjärnan, har nu blivit liktydig med hög prestanda och väghållning. Grunden är den vanliga Mercedes 190, men karossformen har förändrats med spoiler och fenor lite varstans för att göra luftströmmarna kring bilen mer gynnsamma. Ett exempel på det är den här lilla kanten under bakre stötfångaren som faktiskt förbättrar luftströmmarna kring bilen, så både bränsleekonomi men framförallt prestanda ökas. Motorn är i grunden samma som i vanliga 230 Mercedes, men topplocket är helt nytt och har fått fyra ventiler per cylinder. Effekten har därmed höjts till hela 185 hästar och det ger en toppfart på över 230 och en acceleration 0-100 på lite drygt 7 sekunder. Och vad är det här då? Jo, det här lilla skogstrålet som trivs så bra i den oländiga terrängen är japanska Subaru J10. Eller Trendy som den också heter. Den har fyrhjulsdrift och som synes så behöver den ju inte ens väg för att kunna ta sig fram. Så nu kan vi väl säga att det är bevisat att även en liten billig bil kan ha en effektiv fyrhjulsdrift. J10 kostar en bit över 50 000 och man kan alternera antingen med framhjulsdrift eller fyrhjulsdrift. På instrumentbrädan så finns det en kontrolllampa som talar om när fyrhjulsdriften är inkopplad. Det är då de här gröna fyra hjulen lyser. Och inkopplingen, den sker med en liten knapp som sitter på växelspaken. Så det är mycket lätt att lägga ur eller i fyrhjulsdriften. Motorn i den här lilla Trendy är trecylindrig. Den är givetvis tvärställd för att ta lite plats och den ger 55 pigga hästkrafter. Ja, just drivning på alla fyra hjulen, det verkar att vara den senaste statusprylen. Och de flesta bilfabriker med självaktning har åtminstone någon modell med just fyrhjulsdrift. Såna här annonser ser vi i dagspressen ganska ofta. Här är det Audi som talar om att man kan få en Audi 100 med fyrhjulsdrift för bara 30 000 extra. Och om den räddar ditt liv en enda gång så är det ditt livsaffär, säger Audi i den här annonsen. Och får det också då att låta som att fyrhjulsdrift är det enda som kan rädda oss nu. Är det så illa? Nej, det är det definitivt inte. Det här med fyrhjulsdrift, det är precis som du säger, det har blivit en statusgrej. Man vädrar till säkerheten och därmed måste man liksom ha det för att vara säker och duktig bilförare. För några år sedan så var det turbo som det skulle vara, idag är det fyrhjulsdrift. Vi ska titta på hur det här med fyrhjulsdrift fungerar.
När man förr talade om fyrhjulsdrift, ja då menade man såna här bilar, terrängfordon, som exempelvis den här gamla Land Rovern från tidigt 50-tal. Det var bilar som kunde köras i terräng på nästan vilket underlag som helst. Fast när det var riktigt illa så räckte förstås inte ens fyrhjulsdriften till alla gånger. Men idag så räcker det med en vanlig bil för att till och med slå de här gamla terrängbilarna. Titta själva. Så här lätt tar sig nämligen en fyrhjulsdriven Subaru Leone fram. Och visst är det väl imponerande. Men fyrhjulsdriften kan också användas för att öka hastigheten. Inte bara att öka framkomligheten. Ett exempel på det är Audi Quattro som har haft otaliga rallyframgångar just tack vare sin fyrhjulsdrift. Men hur fungerar det hela då, tekniskt sett? Ja, det är så här en fyrhjulsdriven bil ser ut under skalet. Men om vi för ett ögonblick låtsas att den är bakhjulsdriven och tittar på hur det ser ut, så börjar vi med motorn fram. Vi har växellåda och koppling på vanligt sätt. Och vi har den här röda stången, det är kardanstången som överför kraften till bakhjulen. Och här bak har vi alltså två drivaxlar, en till varje bakhjul. Ett vanligt bakhjulsdrivet tekniskt koncept kan man säga. Men den fyrhjulsdrivna, den har alltså drivning även på två framhjul. Och då har man lagt till en liten extra differential här framme och så har man två drivaxlar, det är de här röda enheterna. Men det kostar också pengar det här, är det värt det? Ja, låt oss försöka spalta upp lite grann hur fyrhjulsdriften kan användas. Om man alltså bor på ett sånt ställe där man har dålig väg, risk för att fastna, kanske på vintern är vägen inte plogad, ja då kan ju fyrhjulsdriften vara ett sätt att öka framkomligheten. Och då är det naturligtvis i vissa lägen värt att investera i det här. Men reklamen idag gör ju gällande att vi alla med fyrhjulsdrift blir mer eller mindre världsmästare i rally, och så är det absolut inte. Det är en grej är mycket viktig att veta för fyrhjulsdrift, och det är alltså att man får lära sig om att köra fort med bil. Man blir inte världsmästare automatiskt med fyrhjulsdriften, utan du får lära om helt och hållet, för den uppför sig varken som en bakhjulsdriven eller framhjulsdriven bil. Sen är det en annan sak också, och det är ju att tekniken kring de fyrhjulsdrivna bilarna är ju lite mer avancerad, och därmed finns det ju alltså risk för framtida kostsamma reparationer. Sen en viktig sak just med framkomligheten är att om man kör fort med en fyrhjulsdriven bil, och det kan man ju lätt göra, det är ju lätt att komma iväg, hjulen spinner inte så mycket, så är det viktigt att komma ihåg att det är precis lika halt när man ska bromsa, och det är inte alla som kör fyrhjulsdrift som har insett det. Att serva och reparera de här bilarna då? Ja, jag brukar säga så här, finns det inga drivaxlar fram eller bak, man har bara två alltså, då kan de ju inte gå sönder, så enkelt är det. Blir det dyrare med de här? Ja, det blir dyrare. Det är ju en mer avancerad teknik. Man har andra transmissioner och framförallt drivaxlar, drivknutar. Och det blir alltså dyrare. Andrahandsvärdet. De här kommer ju att dyka upp som begagnade så småningom. Ja, det beror lite grann på hur utvecklingen blir. Jag tror inte andrahandsvärdet för de här vanliga bilarna kommer att bli speciellt högt. Däremot tror jag mera på den rena typen av terrängbilar som har blivit lite statusmättade. Tack, Christer. Ja, en del lägger ner tiotusentals kronor på fyrhjulsdrift. Andra lägger ner stora pengar på hi-fi-utrustningar i bilar. Och det är minsann ingen konst att plocka ihop en utrustning för 10-15 tusen kronor. Så här såg det ut för 25 år sedan. Philips 45-varvspelare som vi skruvade fast under instrumentbrädan. Och där kunde vi lyssna på de senaste singel- och EP-skivorna med Elvis och Tommy Steel. Idag är väl det här det vanligaste. Radion med inbyggd kassettbandspelare. Och med transistortekniken så har apparaterna blivit både mindre och billigare. Men nu är faktiskt skivan tillbaks igen. Det här är nästa generation när det gäller musik och underhållning i bilen. Det handlar om kompakt disk, ett system som bygger på laserteknik. Det handlar om digitalt ljud, något som tar allt för lång tid att förklara. Men det blir något av en musiksensation, vill jag lova. För allt från den spröda ljusa diskanten till den djupa rena basen går fram på ett sätt som vi väl tyvärr inte kan återge här i TV.
det här systemet kommer att vara vanligt på marknaden om något år. De priser vi har sett, de varierar. Det lägsta är från runt 5 000 kronor. Japanerna har ju länge varit framgångsrika när det gäller småbilar. Men nu börjar de också ta upp konkurrensen med Europa och USA när det gäller större bilmodeller. Det är Mitsubishi Galant ett bra exempel på. Japanska Mitsubishi har hittills i Sverige bara gjort sig kända för småbilar. Men nu gör man med den här bilen, som heter Galant, en inbrytning i storbilsklassen. Och det är Volvo man siktar in sig på. Både med pris, utrymme och utrustning. Priset för Mitsubishi Galant är i standardversion från 79 400 kronor. Servicen under de 3000 första milen kostar 1300 kronor, inklusive moms, delar och arbete. Galanten har mycket bekväma framstolar. De har lång justering i längdled. De har steglös ryggstödslutning. Och de kan också höjas. Det ger en bra förarställning. Interiören är ombonad och har stora släta stötupptagande paneler. Ratten är dessutom justerbar i höjdled också för att få en bra förarställning. För vindrutetorkarna finns en speciell automatik som kan ställas in för olika hastigheter och anpassas automatiskt till bilens fart. Också för värmen så finns det automatik. En grundinställning med värmetal och fläkthastighet är allt som behövs. Växellådan är femväxlad som standard, men en fyrstegsautomat finns som tillbehör. Utrymmet bak är faktiskt bättre än värsta konkurrenten Volvo 240. Det gäller både utrymmet för benen och för huvudet. Det är ett ganska bra bagageutrymme på den här Mitsubishi Galant. Inga problem att få i fyra såna här normalresväskor och dessutom ha lite plats för småprylar kvar. Men det är dumt med den här dåliga lucköppningen. För om man skulle vilja ha med sig skrymmande prylar som volymmässigt går in så kan man inte få i dem för luckan öppnas för dåligt. Och det är ju tokigt. Det här är också tokigt, en lasttröskel som är hela 90 cm. Ska du ha in tunga grejer så får du alltså lyfta väldigt högt och det frästar på ryggarna. Men här är en rolig detalj. I bakre ryggstödet så finns en lucka. Och genom den luckan är det tänkt att man ska kunna stuva in exempelvis ett par skidor. Galanten är främst gjort för att man ska åka tyst och bekvämt i den. Fjädringen är väl avstämd och sväljer lätt även på tålig vägbanan. Karossformen är ganska neutral, varken speciellt extrem eller gammaldags som en del andra konkurrenter. Mitsubishi Galant är framhjulsdriven och det gör att den går väldigt stabilt på vägen. Och det är oberoende om det skulle handla om höga farter eller halt väglag. Trots hög prestanda så är bilen bränslesnål. Den tar 0,66 vid landsvägskörning, men i stan så drar den i sig 1,09 enligt konsumentverket. Och motorn kräver 98 oktan. I stadstrafik så märks det att Galanten är både kortare och faktiskt också smalare än Volvo 240. Karossformen, ganska låg fram och inte allt för hög bak, gör att sikten från förarplatsen är riktigt skapligt. Den får i alla fall godkänt. Men samtidigt så är det lite svårt att avgöra var karossens hörn så att säga börjar och slutar. Och det försvårar en fickparkering en hel del. Men med lite god vilja så visst går det att krångla sig in i en P-ruta. De stötupptagande krockzonerna fram och bak är ganska långa. Och därmed är det mycket som kan skrynklas ihop och ge de åkande ett skydd inne i kupén. Galanten är mycket lättkörd och mycket säker även vid en undanmanöver. Inga problem att hålla rätt spår mellan konerna.
Och det är heller inga svårigheter att hålla sträckan i skogen, den hala grusvägen. För att vara en framhjulsdriven bil är den mycket följsam och hittar inte på några egna konstigheter. Det känns tryggt när det blir halt på vintern. 2-litersmotorn på tvären under huven har dubbla balansaxlar och det gör den mycket vibrationsfri. Men avgasreningssystemet med såna här trumpeter, det är inte speciellt lyckat. Namnet Mitsubishi, det lär betyda de tre diamanterna och det symboliseras ju också 3 diamanter i firmamärket. Ska man då vara lite vitsig så kan man väl kanske möjligen säga att Mitsubishi har lyckats slipa till den här modellen ganska galant. Nåja, kanske inte just med det här med vanliga fjäderben, för att det är ju en gammal beprövad konstruktion. Men väl upphängningen av fjäderbenen i bilen. Titta bara här. Här har man istället för att skruva bärarmarna till fjäderbenen direkt i karossen satt en stor framvagnsbalk. Och den är alltså upphängd i gummi, vilket gör att man inte överför skakningar ifrån hjulupphängningen till karossen. Det blir alltså en behagligare färd. Rost då på japanska bilar, det brukar ju vara en del problem. Jag tror inte att det kommer att bli så på den här. Dels så är hela undersidan belagd med PVC, alltså en slags plast. Dels finns vissa paneler, dörrkanter och en del detaljer i fronten gjorda i försinkat material. Och dels så har man en så kallad hållrumskonservering utav vax, ungefär på samma sätt som Volkswagen och Ford har. Så att jag tror nog den här modellen kommer att klara sig. 6 års rostskyddsgaranti har man dessutom infört. Tanken, ja, den ligger väldigt långt in i bilen och det är ju bra. Blir man påkörd bakifrån så finns det ju risk att tanken annars knycklas ihop med en brand som följd. Så det här är ju en bra konstruktion. Bakvagnen då? Ja, den ser väldigt enkel ut. Det ser ut att vara en vanlig stel bakaxel, men så det är det inte alls. Det är nämligen så att inuti den här urbalken ligger en fjäderstav, en torsionsstav. Och den gör att den arbetar som kränghämmare och därmed så får bilen en stabilare gång som påverkar både komfort och väghållning. Det är inte lätt att i Sverige konkurrera i storbilsklassen mot sådana märken som Volvo och Saab. Och att dessutom vara japan och försöka, ja, då kan det bli väldigt svårt. Men ändå tror jag faktiskt att den här Mitsubishi Galant har en ordentlig chans i just storbilsklassen. Dels bjuder den på en ganska intressant teknik med en rad småfinesser och dels så ligger priset väldigt bra till. Men man ska också vara medveten om att det här är ett litet märke Mitsubishi. Så det finns risk för att andrahandsvärdet inte är lika högt som de lite mer väletablerade europeiska märkena och framförallt då våra svenska Volvo och Saab. Men visst kan den vara värd en chansning, speciellt för den som tidigare inte har vågat ge sig på japanska storbilar. En stor bil från Japan ska följas av ännu större, för vi ska hälsa på hos Saab Scania i Södertälje. Det är så att både Volvo och Scania ligger i världstoppen när det gäller tunga fordon. I alla världsdelar, i snart sagt alla länder, hittar vi de svenska arbetshästarna. Men visste ni att Scania inte alltid gjort lastbilar och bussar? Nej, det började faktiskt med personbilar, som den här pärlan från 1916-17. Visst är den pampig med blänkande mässing, brandbilen som gjorde tjänst i Stockholm under nära 40 år, från 1931. Och sockerbolagets 30-tals Scania var före sin tid. Modellen hade ingen skrymmande motorhuv, den liknade dagens lastbilar. På 50-talet utvecklade Scania bussar tillsammans med amerikanska bussfabriker. Resultatet blev Metropol, en ren stadsbuss. Den blev populär bland chaufförerna för sin tvåstegs automatlåda som tog över allt slit med växelspaken. Scania betyder Skåne på latin. Vabis är en förkortning för vagnaktiebolaget i Södertälje. De bägge fabrikerna slog samman 1911.
Och det här är kanske något av det mest typiska för Scania. L64 från 1952. Under en lång epok svarade den för mycket av fjärrtransporterna på våra svenska vägar. Med dagens mått var 50-talshytterna ingen idealisk arbetsplats. Men dåtidens krockprov klarade de i varje fall. Idag gäller andra normer och Scania valde att utveckla sina 80-talshytter i Italien. Det gällde att få fram en acceptabel arbetsplats till ett acceptabelt pris. Och man valde ett bygglådesystem som kan kombineras på olika sätt. Praktiskt inte minst för att fabriken i Oskarshamn kan använda samma pressverktyg till alla hytttyper. Torpedhytt med sovhytt och utan, frambyggd hytt, hög och låg modell, dels med och utan sovhytt. Det här är första steget till vad som ska bli en lastbil i halvmiljonklassen. Ramen kommer från Scanias fabriker i Luleå. Och från fabriken i Falun kommer bakaxlar, framaxlar och boggy. I balkens andra ände är det dags för framfjädrarna. Och det är minsann inga lätta saker som ska på plats. Och så är det dags att sätta fötter på skapelsen och genast så börjar den likna en lastbil. Mest ser vi manlig arbetskraft längs det löpande bandet, men det finns också en och annan kvinna. Men de är nästan lika sällsynta som robotarna. Den här är programmerad för att lackera motorer. Om turbo i personbilar är högsta mode idag så är det ingen nyhet på lastbilssidan. Scanias första dieselturbo, ja, den kom för hela 35 år sedan. Bröllopet kallas den här platsen på bandet där ramen förenas med sin drivkälla, dieselmotorn. Och allt medan bandet hela tiden rullar vidare i sin egen takt. En lastbilshytt ska tåla vissa krafter utan att föraren för den skull skadas. Och realistiska tester ger försmak av den vardag som väntar många av lastbilarna. Hytten slutjusteras och motorhuven kommer på plats. Och nu är det dags för första gången så startas ekipaget. Bilfabriker har egna, delvis hemliga provbanor och Scania är inget undantag. Här registreras komforten i hytten, för hytten är en arbetsplats och den används ofta upp till 24 timmar per dygn. Luftfjädringen är till för att dämpa stötar och här hittar vi det som normalt bara finns på exklusiva personbilar. En ratt som kan justeras i en mängd olika lägen, allt för att passa olika förare i olika världsdelar. Ja, det finns faktiskt bälten i moderna lastbilar, men hur många använder de? En klimatanläggning ger värme och kyla. Den är mer avancerad än i de flesta personbilar, för det här är ju först som sist en arbetsplats. Och vad sägs om ett extra sovrum? Ja, det är bara att välja, över- eller underslag. Av Europas fyra största lastbilsfabriker ligger två i Sverige, men kunderna finns utomlands. Hela 9 av 10 bilar väntar på export.
SKO betyder att köparen finns i Sydkorea, ET står för Etiopien och N för Norge. Fast norrmännen köper lastbilar utan däck, de vill ha sina egna norska, så bilarna säljs med trähjul. Vad är då förklaringen till att Sveriges två lastbilsfabriker lyckas så bra utomlands? Och skälet till att vi har lyckats är, ska jag säga, huvudsak kanske två. För det första så råder en stimulerande och mycket hård konkurrens mellan Volvo och Scania som gör att vi är tvingade att ta fram mycket bra produkter för våra kunder. För det andra så har vi i det här landet i alla år haft mycket stora, tunga och svåra lastbilstransporter. Ta skogstransporter till exempel, där man kommer på med totalvikter över 50 ton, ekipage som är 24 meter långa. I en svår miljö på ibland dåliga vägar. Allt det här har gjort att vi har utvecklat mycket bra fordon som har visat sig konkurrenskraftiga på världsmarknaden. Om 10 år då? Ja, lastbilen kommer nog inte att förändras så mycket till det yttre. Men det jobbas hårt på nya, lättare material som sänker vikten och det gör att man får mer utrymme för last. Och lägre luftmotstånd sänker bränsleförbrukningen. Ja, aerodynamiken har stor betydelse även på lastbilar och genom att utforma lastbilen bättre med hänsyn till luftmotstånd så kan man göra stora vinster i bränsleförbrukning. Jag kan till exempel ta vårt nya program som kom för 4 år sedan. Vi gjorde en mängd vindtunnelprov tillsammans med våra aerodynamiker från flygdivisionen i Linköping. Och för att ge ett enkelt mått på vad vi åstadkom så kan jag säga att den sänkning i bränsleförbrukning som det har betytt motsvarar ungefär 10 års utveckling av dieselmotorn. Så det finns mycket att vinna på att fortsätta gå vidare på den linjen också. Det här är provbanans hårdaste del. Bilen ska klara 45 graders lutning. 45 graders lutning, ja, det motsvarar hela 50%. Och det här ger en känsla av att klättra upp för en lodrätt vägg. Och den här gången lyckades det, men det är inte alltid. Och så vänder vi och det bär av nedför igen då. Och det här ger en hisnande känsla via lova. Plötsligt anar man hur backhopparna måste känna det. Ja, det här är också en lastbil från Scania i Södertälje, men det är inte en lastbil som man ser ute i trafiken varje dag. Det här är ett specialfordon, en sexhjuling med drivning på alla sex hjulen och det gör också att den tar sig fram nästan överallt. Och det har gjort den populär inom svenska försvaret där den används och den används också i räddningssituationer för att den här tar sig som sagt var fram nästan överallt.
Det är inte utan att det är något av en gammal pojkdröm som går i uppfyllelse när man klättrar upp bakom ratten på en sån här jätte. Trafikmagasinet är slut. Vill ni så ses vi igen om 2 veckor. Tills dess, ha det så bra.